tävlar i Åtvidabergs ridklubb. Hon rider Princess Light som är ett brunt storfödd 2008. Okänd härstamning och okänd uppfödare ägs av Magnus Örngren. Det är skitbra som hon bajsar med. För den dagen har kassan in. Deras glömde, den där är inte din. Tack vare att han gjorde det. Nej, Att man den är flyttade på inte din. de som han har fått. Man flyttar fram till någon plats. Då var det mycket lättare att berätta samma dag. Håll in då. Åh! Duktig nu. Det känns ju klart på. Det är lite förutsättningar att man ska väg. Vera, skärpa till sig nu. Lägg dig ner och sluta kasta. Nej då, det är hinder kvar. Jag hoppas hon vet det. Grannar. Bra!